Hej! Här har jag en video idag där jag ska prata lite om de nya verktygen som har släppts inom ChatGPT och visa lite exempel på hur jag använder dem. Och sen prata lite om hur jag använder mig av AI i mitt yrke och sen dra lite exempel ifrån hur man kan använda dess på områden som man inte känner sig säker på och vad det finns för fördelar med det. Så här har ni ett litet en to-do-lista för den här videon, gjord av ChatGPT. Det som jag ville börja prata om egentligen, det har med någonting som kallas för imposter syndrome att göra. Så imposter syndrome, det är någonting som jag har känt väldigt mycket inom mitt yrke. Jag är ju lärare, men jag har inte alltid varit lärare och i början när jag var lärare så ja, kände jag väl att jag inte visste någonting att jag bara liksom var fake så att säga och det där tär lite på ens egna medvetande att känna att man liksom inte kan det man gör eller att man inte är duktig så att säga. Egentligen har jag haft det i hela livet på många olika fält. Och jag tror det var det som var rätt stort för mig när ChatGPT släpptes och jag verkligen kände att fast det gör ju inte så mycket om jag inte är så duktig på allting för jag kan ju ta reda på saker och har jag ett intresse för att lära mig så kommer jag ju söka mig. Nu har jag hittat ett verktyg som, eller fått ett verktyg som verkligen kan hjälpa mig att söka mycket snabbare. Så för mig var imposter syndrome som bortblåst när jag kände liksom att okej, jag har all kunskap liksom. Och det har man alltid haft. För man har alltid kunnat söka på Google. Eller alltid, men sen jag växte upp har man alltid kunnat hitta all information på Google. Fast det här var för mig väldigt annorlunda. För att, jag vet inte om jag har lite ADHD också kanske, men om jag inte liksom lyckas lösa problem under en längre tid, då blir jag väldigt lätt distraherad och tappar liksom mitt mod och orkar inte fortsätta. Men med det här verktyget så kan jag lösa varenda problem som jag ställs inför och komma vidare. Vilket gör då så att i alla fall min ADHD, om man kallar det för det, gör så att jag blir hyperfokuserad. För jag kan hela tiden liksom komma vidare och öppna nya dörrar. Och för mig var det liksom en sån här känsla av att okej, nu så kan man verkligen använda den här superkraften att få superfokus och verkligen kunna få saker gjorda. Och för mig var det väldigt stort. Sen hjälper det kanske att ha lite teknisk kunskap, men det kan man ju också lära sig med den här. Så imposter syndrome för mig var som bortblåst och jag kunde helt plötsligt fokusera under längre tid och liksom få saker gjort. Det var jättestort för mig. I en lektion i den här veckan som jag hade så hade jag en elev som ställde tre stycken frågor till mig. Och de här frågorna var inte riktigt direkt i mitt egna ämne utan det var ämnen utanför mitt ämne som ja, jag hade lite aning om men jag är inte alls bekväm med det. Och det intressanta med detta var att jag svarade på den här elevens frågor. Och sen efter jag hade svarat på frågorna så ställde jag samma fråga och mitt svar till ChatGPT och bad ChatGPT berätta om det var rimligt så som jag tänkte. Och det intressanta var då att då fick jag tillbaka att ja, det är rimligt och ja, så kan man se på det. Och bara den här lilla bekräftelsen, även om det nu är en AI eller inte, den hjälper en att boosta ens självförtroende på något sätt. Och här var det också kul för att här kunde jag använda lite av min magkänsla och mitt know-how och ändå se att ja, jag var inte helt fel ute liksom. Och om jag hade varit det så hade jag ju kunnat se hur jag har tänkt fel och liksom omprogrammera min hjärna till att se det på rätt sätt liksom. Men i vilket fall som helst så ska man ju inte alltid lita på AI för det kan ju vara en gissning. Men om man själv tänker någonting och det visar sig vara korrekt när man bekräftar det med AI, då ligger det ju redan där en rätt stor sanning i det, tänker jag.
Så det var någonting som jag testade nu i veckan då och kunde hjälpa en elev och visade eleven också hur jag ställde de här frågorna till AI för att liksom kunna komma vidare. Så det vill jag prata om, just de här sakerna. Sen så vill jag visa nu lite av de här nya sakerna som har släppts. Så det är ju DALL-E 3 och ChatGPT Vision som har släppts framför allt. Och jag vill prata lite om varför de här är rätt imponerande faktiskt. Men låt oss börja med liksom en liten bild här. Så jag tänker att jag ska rita någonting. Så jag ritar en liten gubbe här på något sätt. Eller en drake kanske jag ritar. Med massa tänder. Sen ska han ha tjock mage och en lång svans. Sen så har han ett ben här. Och sen så har han en arm här med klor. Och sen kan han ha en arm här också med klor. Så. Sen så vet jag inte vilken. Han kan väl vara. Han kan vara grön, kan han vara. Och så vill jag inte att den kanske ska. Så här, paint är väldigt bra på dem. Så, nu är han fortfarande röd. Vet jag inte vad är det färgen flyter ut någonstans. Här, tror nej. Så. Sen vill jag ha att den ska vara grön också. Okej. Han kan få orange öron. Så, nu sparar jag den här bilden på skrivbordet som drake. Och nu vill jag se hur DALL-E skulle se på min drake. Så här i DALL-E så kastar jag in en new chat. Så DALL-E 3 har man på GPT-4 här. Och här har vi DALL-E 3. Men nu kan inte jag ge DALL-E 3 en bild. Men det jag tänker att jag kan göra, det är att jag kan använda mig av default. Och då har man en liten sån här attach image här nere. Och i den här attach image så tänker jag att jag ger den min drake. Och sen säger jag Can you build a perfect prompt for this image so I can use the prompt in DALL-E 3. Och då så tar ju denna emot bilden här och sen säger Certainly, here's a prompt based on the image you provided. Hand-drawn illustration of a playful green dinosaur-like creature with sharp teeth and orange cap, one eye, flailing arms, the creature has whimsical expressions. Yes, så då vill jag ha den här prompten här. Så tar jag en ny chatt och så väljer jag DALL-E 3 här, klistrar in den här prompten. Jag vill inte att det ska vara en hand-drawn illustration utan jag tänker 3 Unreal Graphics of a Playful Green. Så nu så har jag använt denna bilden för att generera en text som jag kan ge till denna modellen här. Och medan den gör det så kan vi titta på to-do-listan här. Så DALL-E 3, det är ju en bildgenererings-AI som kan skapa bilder. Och de här bilderna ja, kan vara egentligen precis vilka bilder som helst. De kan vara realistiska, de kan vara orealistiska, de kan vara i stilar av olika grafiker, typ Van Gogh eller liknande. Så här ser vi då de olika drakarna som den här skapade. Och de här är helt unika och har ju aldrig funnits innan. Så yes, här kan ni se lite vad den kan göra. Jag har nog en annan sak också som jag använde innan här, UI Table.
Så jag håller ju på med en app till lärare. Och då så vill jag se lite grann vilka typer av så här, hur skulle det kunna se ut den här appen? Och så har jag fått många förslag på hur det här skulle se ut. Och jag gillade färgerna i denna och sen gillade jag också knapparna. Så den här valde jag. Men förlåt, nu går jag tillbaks till. Nu har jag visat lite vad Dali är för någonting. Den kan skapa precis vilka bilder som helst, realistiska, orealistiska, vilka stilar som helst. Och det är Dali 3 som har släppts. Sen har den här Chat Vision släppts och den såg vi lite här när jag hade ritat draken. Ja, då använde jag denna. Jag har använt den här Vision för många andra saker också, till exempel att skriva kod baserat på program. Jag hjälpte min bror ta reda på en sak som var sönder på en transistor på hans element och hur man kunde lösa det problemet. Man skulle kunna ta ett foto på sitt kylskåp och sen säga till om jag har de här ingredienserna i mitt kylskåp, vad kan jag laga för någonting? Så blir ju matsvinnet mindre. Eller om man tar en bil och fotograferar bilen så skulle man ju kunna se vilken skick skulle du säga att den här bilen är i innan man köper bilen. Och det här kan ju också hjälpa gamla personer, unga personer, inom allt möjligt. Jag använde också den här för att ta reda på värdet på några kort som jag hade, Magic the Gathering, och den listade ut dem perfekt. Man skulle kunna ta bilder på ett scenario och fråga vad som finns där. Vi skulle kunna göra ett litet test på det också. Så vi skulle kunna säga här, ta Sweetclockers här, och så tar vi, ta denna bilden här. Vi kopierar den bilden, för det kan man göra. Man kan bara kopiera bilder och klistra in dem. Tell me what this is. Så man kan kopiera bilder och det fina med detta också är att, så den berättar här ett grafikkort, ett Hellhound är detta. Och sen så det coola med detta är att man kan ta detta in i till exempel Paint, så här. Och sen så skulle man kunna säga så här med en pil till exempel. Så tar vi någonting här i bakgrunden, så vi drar en pil här. Och sen så tar vi och kopierar detta. Så vi gör så här. Kopiera. Och sen klistrar vi in denna och så säger vi What is the red arrow pointing at. Så ser vi här. The red arrow is pointing at what appears to be a computer component or accessory. However, the specific object at which the arrow is pointing is not clearly visible in detail, so I cannot definitely identify what it is. Och så typ, yes, you can tell me what you think it is. Jag ser att ni gissar rätt då. Based on the image, limited view, it looks like the red arrow might be pointing at a headset. Ja, det är ju helt rätt. Precis. Okej, så då har ni lite här vad Vision-modellen är kapabel till. Vi skulle kunna ta något helt annat språk, som till exempel grekiska språket, till exempel. Det kan jag inte så mycket om. Så tittar vi på vilka bilder som finns om det. Vi ska kunna gå till någonting här. Så kan vi ta den här bilden här. Kopiera denna bilden och så klistrar vi in den. Och så säger vi What does this image say? The image shows a section of an ancient inscription. The script appears to be ancient Greek, deciphering and translating such inscriptions requires expertise in the ancient Greek language, its epigraphy and the context of the inscription. However, without the context and full
accurate. Så jag vill att man ska ha en expert här. If you'd like a rough attempt at deciphering some of the words. Yes, please try. I give it a try. However, please note. Så det här kan vara, den säger att det kan vara fel här nu, men vi får se vad den här säger. Jag kan ju inte någonting av vad de här betyder. Give warn. Full. From the visible section. Genanion might prefer to something noble or brave. Upon you. Vad säger han? Eponius, Eponos. Krate, Kapate. Där, K-P-A-T-E. Ja, Kapate. Eller vad nu det ska säga. Kapate, eller Krate. Could be a part of a verb. Power, might be a phrase. It's a very basic speculative. The actual content can be created. Jag kan ju fortsätta fråga och faktiskt försöka decipra vad detta är för någonting. Men jag har inte så bra erfarenhet av detta. Okej, det här kan ju användas till i princip vad som helst. Nu gick jag faktiskt lite utanför min kontext här. Men vi har sett lite nu vad vision kan göra. Och varför är det här revolutionerande? Jo, jag tror inte, jag kan inte riktigt förklara på hur många områden det här är applicerbart. Det är applicerbart på alla områden som jag kan tänka på. Fordon, flygplan, rymdforskning, planeter, bordsskivor, spikar, allt. Hårfärger eller sjukdomar, brutna ben. Du kan ta och fotografera din hand och fråga om eller på en leverfläck skulle du kunna säkert fotografera också och fråga, ser det här normalt ut? Allting är ju fortfarande liksom inte säkert, utan den hittar ju på. Men det gör vi människor också rätt ofta. Och det, den här hittar på ändå, det finns rätt mycket sanning i det. För det är byggt på någon form av fakta. Så forskning som vi gör är att vi tittar på olika saker och jämför. Jag kan inte gå riktigt in på det, men jag tycker det är oerhört starkt hjälpmedel på oändligt antal olika use cases. För elever som till exempel har biologi, och här kommer vi in på detta här. Låt oss säga att jag håller på med biologi, eller anatomi kanske där, förlåt, anatomi, så det är inte biologi. Och jag vill ta reda på lite om hjärnan. Så det jag gjorde, det var att jag... Här har ni ett exempel också igen. Jag tog denna bilden på en hjärna och sen så bad jag den om en prompt för att skapa den här hjärnan. Och då fick jag de här hjärnorna av den. Men om jag nu säger så här. Given the image of the brain. Please tell me about the different parts of the brain and what they are for. Please tell me about the different parts of the brain and what they are for. The human brain is incredibly complex or made of various regions, is responsible for different functions, while the image of brain is a general representation I cannot describe. Låt oss hitta en anatomy of the brain. Och så hittar vi en bild på det. Så vi kanske tar denna här. Kopierar vi denna bilden. Och sen så går vi hit och skapar en ny chatt. Och sen så säger vi default. Och sen klistrar vi in den här bilden. Please tell me about the different parts shown in the picture. Tell me the purpose and emotions/feelings and where they reside. Det är felstavat, men okej. Okay. Så då har vi frontalloben, frontal lobe,
parietal lobe, occipital, spinal cord, pons. Så vi börjar med frontalloben som vi har här framme. The image depicts exekutiva funktioner som resonera, planera, lösa problem och fatta beslut. Motoriska funktioner, okej. Language, jag sitter här framme, okej. Parietalloben är i mitten, alltså här. Det är sensorer, sånt man känner, värme, okej, det sitter här. Plays a role, different, okej. Och sen så emotions, crucial, spatial awareness. Så det sitter här i mitten. Okej, så jag tror redan har beskrivit hur det här kan hjälpa mig då biologi, eller anatomi, eller sjukvård. Om jag ska läsa till att bli läkare till exempel, kan det hjälpa mig enormt. Efter jag gjort detta så skulle jag kunna säga now I have learned the different parts. Can you quiz me about them so I can see if I have understood them correctly. Så nu kan jag essentiellt säga att den här ska vara min egna personliga lärare. Och sen kan jag också säga please tell me when I guess wrong and explain and lead me on the right track. Be nice and be nice to me. This is hard. Okej. Okay. Så då kör vi. Jag kan ju fuska lite här för jag har ju facit också. This is a learning process and doing great. Question 1. Which part of the brain's primary for visual processing? Ooh, visual. Det vet jag inte. Vi gissar på att det är temporalloben. Temporal lobe. That's close, but not quite right. The part of the brain's primary for visual processing, interpreting colors and recognizing is the occipital lobe, okay? Det är alltså här bak, okej. Okay. Occipital lobe har vi här. Processing call. Ah, okej, okay. Jag hade fel. Tack så mycket för att den hjälpte mig. Så ni ser om detta kan hjälpa mig med en hjärna. Då kan det här hjälpa mig med svenska, matte, engelska, programmering, fysik, geografi, grekiska, hårdvara, motorer, manualer, you name it, översättning, förbättring av egentligen allt. Ja, stanna där på det. Så tack så mycket för det. Så chemistry eller kemi, det är ju inte någonting jag kan någonting om. Så vi säger så här, en helt ny chatt igen och sen så tar vi den här nya browse-funktionen. Och så säger vi så här. Skolverket har en kurs som heter kemi. Jag vill att du tar ett område ifrån denna kursen slumpmässigt och ge mig tydlig och konkret information. Så. Nu ser vi att nu söker denna upp Skolverket kursplanen i kemi. Och sen kommer den bara ta någonting slumpmässigt. Eftersom jag inte kan någonting om kemi. Så nu ser vi också att den läser igenom kursplanerna här. Och vi får två förslag här. Och nu har den extraherat information från kemi 1 i Skolverket här. Och då kan vi se Matter tog den till exempel. Matter, the course explorer. Okej, okay. Och nu tog den där på svenska. För jag bad den inte att den skulle göra det på svenska.
Causes explore the fundamental properties and behaviors of matter, state solid, liquid, gas and how it interacts with energy. Okej, okay, coolt. Så på svenska. Och nu ska jag börja prata lite här också. Jag vet inte om jag kan göra det samtidigt som jag recordar. Men jag vill testa. Angående matter vill jag att du ska ställa mig några frågor på svenska så att jag kan lära mig det här bättre. Oj, förlåt. Jag måste ändra det här till svenska här. Det är ett plugin jag använder för att... så. Angående materia så vill jag att du ska ställa mig frågor som gör så att jag kan lära mig detta bättre. Jag vill att du berättar om jag har fel. Jag vill att du ger mig ledtrådar och hjälper mig att förstå ämnet bättre. Jag hade också kunnat be den att spela en roll som min lärare som skulle liksom få mig och så här. Okej. Okay. Aha. Organisk, fysikalisk eller analytisk. Nej, jag vill att frågorna ska vara om gas, flytande form och fast form. Och runt omkring detta ämnet. Jag vill att du ska vara min lärare och ställa frågor som jag ska försöka svara på. Det där förstod jag inte ens riktigt vad den sa där, men... Faser. Grundläggande frågor, bygga upp din förståelse. Om du inte vet svaret eller behöver mer info, tveksamt. Vad kännetecknar den fasta fasen på molekylnivå? Hur skiljer sig detta från molekylernas beteende i flytande och gasform? Vad kallas övergången från fast till flytande? Av flytande till gas, gas till flytande, flytande till gas. Avdunstning. Vänta, vi tar någon här. Vad kallas av fast till flytande? Från fast till flytande, då smälter det. Så då skulle jag säga... Jag vet inte. Men jag sa flytande till gas. Vi tar B. B. Avdunstning. Ja, rätt. Okej. Okay. Avdunstning eller kokning kan det också heta. Okej. Okay. Och så här. Och då pratar vi väl om vatten och molekyler här, så varför inte ta och göra en bild av detta här på medalj 3. Så vi säger så här, show me a image of molecules in water. Så vi hoppar över till den här. Yes, jag tycker jag har demonstrerat lite av det. Det hjälper ju om man kan lite mer om ämnet som man frågar, då kommer man också kunna få bättre svar. Men man får ändå ledtrådar här att ta sig vidare. Så vi hoppar över den. Så nu är vi på conclusion här. Men vi bara tittar. Det är intressant att få vad vi får för bild. Men vi kan väl fortsätta att... ja, som sagt var jag... Jag vet att det här kommer vara oerhört användbart för elever, lärare och egentligen, det tar ju från min egna roll, men egentligen vilka områden som helst. Det lär också bli, ja, det får jag kanske ta i en annan video om ni är intresserade vad jag tänker och tycker. Men jag tror det här är verktyg som vi kommer använda oss av i framtiden för att lösa väldigt mycket och få oss att lära oss mycket mer snabbare. Och jag är säker på att det här faktiskt hjälper en att lära bättre än sämre. Många som jag har pratat med tror att man inte kommer lära sig. Jag har alltid trott raka motsatsen, att det här får en att lära sig mycket mer effektivt och mycket mer engagerande. Jag pratade med några av mina kollegor om deras ämne och hur man skulle kunna använda sig av detta. Och för mig var det som att ta ett traditionellt ämne, be AI någon förslag på hur man skulle kunna tänka i nya banor med hjälp av AI.
och bygg upp och ge förslag, och då så kunde kanske, då kanske AI kommer på att vi kan gamifiera det här ämnet. Så istället för att läsa boken som vi har gjort tidigare, så kan vi faktiskt vara under den här revolutionen där den här personen står och pratar för folket, och vi kan uppleva det här scenariot och vi kan ta en del av hans budskap. På det här sättet skulle man ju kunna få någonting att bli ännu mer engagerande. Och om det är att vi ska läsa och skriva, det gör vi ju hela tiden med det här verktyget, så jag tror det finns så oerhört mycket potential. Ska vi se vad vi fick för bild här. Så detta här då, molekyler på vatten. Ja, jag vet faktiskt inte om detta är rätt. Jag tror inte detta är rätt. Detta här med lite fantasy. Om jag hade behövt ta mer, så hade jag behövt beskriva det på hur de här bilderna ritas upp. Men ja. Precis. Så jag vill bara avsluta med en sak också. Att, ja, jag tycker det här är ett jättehäftigt verktyg. Och det hjälper mig jättemycket. Jag tycker också att det är skrämmande, för att det ställer helt nya frågor på vad innebär kunskap, vad är det för någonting, och nu kan vi alla göra det mesta, vad får det för konsekvenser? De här djupa frågorna, de är jag orolig för på ett sätt, och lite tycker jag är läskigt på något sätt, och jag tycker också om hur det har varit eller hur det är och så. Men det här går för snabbt liksom. Det här är inte som industriella revolutionen som tog lång tid, utan det här, de här sakerna som jag visade idag med bild och att skapa bilder och att igenkänna bilder, de släpptes för en vecka sedan, eller för 2 veckor sedan i USA. Och den här teknologin har bara börjat, så det kommer gå i raketfart uppåt med nya möjligheter som jag inte ens kan gissa vad det är för någonting. Och det tycker jag är lite läskigt, eller mycket läskigt. Och vad det innebär tycker jag är läskigt. Men jag tror att det kommer hända även om vi vill det eller inte. Speciellt om vi inte vet vad det är för någonting. Och vi är fokuserade på annat, då kommer det gå ännu snabbare och sådär. Så det är väl därför jag gör lite videos, för att försöka informera om det liksom. Och så att man kan prata och komma fram till saker kanske. Men det var allt för den här videon. Detta är ju som en liten dagbok för mig. Men jag tackar för de som har lyssnat och ha det gött.